Starten i lopp 1 går om 3 minuter. Kör! Starten har gått i dagens första lopp. Nummer 3, så Alex. Pressar där på utsidan nummer 7, Don't Be. Bakom av nummer 6, Red Hot Road. 500 meter på kilometer till. Bakom nummer 3, Solöns Allika. Som fjärde nummer 5, Hilltop Hawk. Det är läget när vi kommer ur svängen. Lägger ner nummer 8, Saga Rib, som är med som femte. Först fram i andra spår, nummer 2, Charles P. Hill. 500 meter travet på en 16,3. Upp till 1000 meters passering, varvet där på en 18,1. Längst fram, nummer 7, Don't Be Cruel. Leder med nummer 6, Red Hot Roadster. Där bakom först ytter jobbar 5, Hilltop Hawk. Andra ytter 2, Charles P. Hill. 4, GK Justus. Längre ner som 3 i andra spår. Blir nu fjärde ytter fram. Längre ner invändigt 8, Saga Rib. 9, So Good. Där bakom också nummer 10, Screams My Name. 3, Solens Allika gick ut som 2 i andra spår. En bra bit ner i fältet tittar vi även nummer 12, Cupcake, och 11, Feel the Benefit. Vi har dem här ute på den bortre långsidan med 600 meter till linjen. 7, Don't Be Cruel. Leder där framme när vi ska in i den sista svängen med 6, Red Hot Roadster. Där bakom i ryggen 5, Hilltop Hawk. Har vi andra spår. Där bakom 3, Solöns Allika. Stor lucka till klungan där bakom. Den här kvartetten som ser ut att göra upp om det här i kvällens inledande lopp. 7, Don't Be Cruel. Är det som anför med nummer 5, Hilltop Hawk på utsidan. Då kommer nummer 3, Solöns Allika. Fram via tredje. Det är 7, Don't Be Cruel. Mitt i banan 3, Solöns Allika. Som är på väg upp utvändigt om nummer 7, Don't Be Cruel. Dessa två strider sida vid sida. 7 eller 3 och det är hårt i mål! Oh.
kläder fränare än han. Bär ett sorts brand av second hand, som när han står i färgad stubb på någon inrök indie klubb. På slaget tre då har han plötsligt bytt stil. Får jag skriva sms på sin mobil? Och ganska snart så står det klart, det gått iväg